Bussen stannar, många kliver på. Busschauffören säger ta på ditt munskydd. Många i bussen, en del står, en del sitter, men för oss alla gäller ta på ditt munskydd. Smittspridning måste förhindras genom nysning, host och prat. Munskyddet en del gillade inte, men nu är det som det är. Varje morgon kommer vi nu se många munskydd vid varje buss och plats. Även personer som varit och hoppat och vill visa upp det munskydd i kön. Många kommer kanske tycka att vi inte är riktigt kloka som bär munskydd. Men risken kan annars bli att du själv eller någon annan får sätta livet till. Allt detta för ett virus som i Kina startade, det är galet men det är sant. Jag tänker på en söt roman som kan börja på en buss. Det blir svårt när jag kysser nu med munskydd. Och inte heller nu bra med den här gångna kraman. Det är sant att tänka på att ett munskydd skulle kunna förstöra en roman. Varje morgon kommer vi nu se många munskydd vid varje buss och plats. Även personer som varit och hoppat och vill visa upp det munskydd i kön. Många kommer kanske tycka att vi inte är riktigt kloka som bär munskydd. Men risken kan annars bli att du själv eller någon annan får sätta livet till. Bussen stannar, många kliver på. Busschauffören säger ta på ditt munskydd. Många i bussen, en del står, en del sitter, men för oss alla gäller ta på ditt munskydd. Smittspridning måste förhindras genom nysning, host och prat. Munskyddet en del gillar det inte, men nu är det som det är.